Vi ska tala om gradient- och riktningsderivata för funktioner av flera variabler. Och det är reellvärda funktioner, det vill säga funktioner från Rn till R. Det är viktigt att funktionsvärdena är tal. Mitt exempel kommer gälla R2, men det blir på samma sätt i R3 och så vidare. Jag har en exempelfunktion x på y. I tidigare filmer har vi pratat om att derivera partiellt och ta fram de partiella derivatorna, df, dx och df, dy av sådana funktioner. Gradienten till en sån här funktion, det får man genom att ta de partiella derivatorna och sätta ihop dem i en vektor på det här sättet. Ibland betecknar man gradienten med grad f, ibland skriver man nabla f på det där sättet. Men det betyder så här, man tar de partiella derivatorna och sätter dem i en vektor. I det här fallet, om funktionen är x2y som är en exempelfunktion, så gör vi det här, så får vi ju, deriverar vi med avseende på x här, så får vi 2xy. Och deriverar vi med avseende på y, så får vi x2. Så gradienten till den funktionen är alltså vektorn 2xy, x2. Så den här gradienten har förstås olika värden i olika punkter, beroende på x och y är det va? Till exempel i punkten 1, 1 så kommer den här gradienten att bli 2, 1. Så vektorn 2, 1 är gradienten i den punkten till den funktionen. Funktionen beror på två variabler. Gradienten har två komponenter här. Så vi kan, om vi vill, se gradienten som en vektor som sitter i definitionsmängden till f. Det vill säga vi, om vi tittar vid punkten 1, 1 så kan vi ta gradienten i den punkten, vektorn 2, 1, och låta den starta i punkten. X ska öka 2 här och y 1. Så då kan vi rita in gradienten till den funktionen i den punkten i bilden på det här sättet. Så den här blåa pilen då, det är grad f till den här funktionen i punkten 1. Och den här gradienten har olika viktiga egenskaper när man ser den på det här sättet. Vi ska snart prata om det. Vi ska börja med att prata om riktningsderivata. Så att de partiella derivaterna df, dx och df, dy är ju då derivator av funktionen f i x-riktningen respektive y-riktningen. Men man kan ju tänka sig att derivera i någon helt annan riktning här definitionsmängden. Här har jag ju ritat definitionsmängden för f och i den har jag ritat gradienten. I punkten f kan vi ju tänka oss att i punkten 1, 1 kan vi ju tänka oss att vilja derivera den här funktionen inom ditåt eller ditåt, vad blir derivatan då? Det är riktningsderivata. Definitionen på riktningsderivatan i riktningen u, där u är någon vektor som har längd 1, kan man skriva på det här sättet. Och om f är differentierbar och u då fortfarande är en enhetsvektor med längd 1, så kan man få riktningsderivatan av funktionen f i punkten AB i riktningen u. Som att man tar vektorn u ska lärprodukt med gradienten till f. Ett smidigt sätt att räkna ut derivatan av f i olika riktningar. Riktningsderivata. Gradienten har ju flera bra egenskaper, förutom att ge på det här sättet det är smidigt att räkna ut riktningsderivata i olika riktningar, så är det också så att gradienten är ortogonal mot nivåkurvan till f genom punkten. Så gradienten i en punkt är alltid ortogonal mot nivåkurvan. I den här situationen så vet inte jag exakt hur nivåkurvan ser ut, men nivåkurvan är någon kurva i definitionsmängden till funktionen, där funktionen är konstant. Så kurvan x2y lika med 1 är någon kurva som går genom den punkten. Nivåkurva till f. Och gradienten till funktionen, den är då vinkelrät mot den där nivåkurvan. Dessutom är det så att gradienten pekar i den riktning man ska gå i definitionsmängden till f för att funktionen f ska öka så mycket som möjligt. Ökningstakten av funktionen f i den här punkten är maximal om man går ditåt.
Så att man byter ut punkten 1.1 mot punkter som är liksom åt det hållet, då ökar funktionen maximalt. Går man åt andra hållet istället, längs nivåkurvan, då är funktionen konstant. Går man i motsatt riktning mot gradienten, då minskar funktionen f maximalt. Den här maxtillväxten som gradienten pekar emot, hur stor är den då? Den maximala tillväxttakten för f, jo, det anges precis av längden på gradienten.